Genomsnittssvensken kan lätt använda 100 gånger mer energi än den energi som vi stoppar in i munnen och som vår kropp behöver. Och tankeexperimentet är då, vad skulle hända om vi var tvungna att äta all den energin? Om vi var tvungna att äta 100 gånger mer energi än vi stoppar in i vår kropp. Hur stora skulle vi behöva vara för att orka äta det? Allting började ju egentligen med att vi tände elden. Det var första gången vi kunde använda energi som inte kom ifrån maten vi åt. Någonting som vi stoppade in i munnen och omvandlade till energi i våra kroppar. Utan det är en energikälla som finns liksom externt, som vi lärde oss att bemästra. Och det var ju första steget på sedan en lång historisk resa av att tämja djur och tämja vinden och vattnet och hitta bränslen och allt det här som vi använder i vår vardag. Faktumet att vi använder så mycket externa energikällor är någonting som gör att vårt avtryck och vårt anspråk på världen växer hela tiden. När vi började ha ett elnät i Stockholm för lite mer än 100 år sedan, om man räknar ut vad elektriciteten kostade då, inte i kronor och ören, utan i hur många minuter du var tvungen att jobba för att köpa en viss mängd energi, en kilowattimme el. Så i slutet på 1800-talet var man tvungen att jobba 2 timmar. Och sen så sjönk det med 50%. Priset halverades varje decennium, 7-8 gånger i rad. Och sen någon gång ungefär på 1970-talet så gick det under 1 minut. Så att vi behövde jobba mindre än 1 minut. Och när människor klagar på sin elräkning så är det inte för att elen är dyr, utan det är för att vi använder så enormt mycket utan att ens veta om det eller märka det. Jag har försökt att visualisera det här på olika sätt. Ett exempel är den här Lego-figuren som min son hjälpte mig att göra. Då är det så att det här är lilla Daniel, det är jag. Men den energi jag använder, den energi jag konsumerar i min vardag är 100 gånger större än vad Daniel behöver äta. Okej. Och om jag åt lika mycket energi som jag använder i min vardag, då skulle jag vara så här stor. Och den här gubben är då 7 gånger högre, 7 gånger bredare och 7 gånger djupare. Den använder 100 gånger mer energi och den väger mer än 300 gånger så mycket. Det finns inga sådana djur idag på land. Det finns valar. Vi måste gå tillbaka långt i tiden för att hitta djur som är så stora som har gått på land. Det blir dinosaurier. Det känns ju väldigt obehagligt att ta upp så mycket plats på jorden, bara att vara så enorm. Och jag tror att ifall fler får den upplevelsen så kanske man också kan prata om ens energianvändning på ett annat sätt. Homo colossus visar ju på ett lekfullt sätt någonting som är osynligt för de flesta. Vi har glömt bort liksom hur mycket energi vi konsumerar. Och jag tyckte att den idén som Daniel hade för att tydliggöra det här för sina studenter är ju någonting som vi kunde använda i folkbildningen. Innan vi kom på att vi kunde göra den digitalt så tänkte vi att vi skulle göra den i verklig storlek. Ganska snart så började vi förstå att det är inte hållbart. Vi har sprutat ur oss så många idéer. Det var magiska speglar, det skulle vara skulpturer på stan och det var massa grejer som vi var tvungna att diskutera och förkasta. Antingen för att det var för tekniskt komplicerat eller för att det blev för konstnärligt abstrakt eller för att vi tänkte att det här kommer ingen fatta överhuvudtaget. So I think in the beginning people will be bewildered and then they're going to have fun. They're going to think that it's somewhat ridiculous. I mean, why does it look so ridiculous? The way it moves, the way it grows. The head grows first and then one hand grows. So it looks very strange. Surprising people is a good place to start a conversation because it's an opportunity to understand that maybe there's something you don't know or you haven't seen before, you haven't thought about before. So from that point of surprise, oh, that had never occurred to me. Now that I see it, what else can I learn? Så vi har en enorm aptit på energi. Vi kanske ser ut som våra förfäder, som Homo sapiens, men vi har blivit till en ny art, Homo colossus. Dessutom så är 85% av all energi vi använder på jorden, vi människor, är fossil, kommer från olja, kol och gas. Och det är inte hållbart. I Sverige så överkonsumerar vi energi jämfört med de flesta andra länder. Så det kan hända att vi skulle behöva halvera vår vikt varje decennium. Från 30 ton idag till 15 ton om 10 år.
8 ton om 20 år och runt 2050 så är vi då nere på 4 ton. Då skulle vi vara lika stora som en afrikansk elefant som är det största djuret på jorden på land. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Vi har 30 år på oss. Låt oss börja idag. Tack så mycket. Jag tänkte först när han bara växte och växte till slut tänkte jag han kommer sprängas under taket. Så stor kommer han bli. Ja, men det är lite skrämmande om man säger så. Och se lite mer konkret och praktiskt exempel istället för att bara se siffror. I'm still a bit stunned at how big my footprint is, because honestly, in my head, I don't consume so much energy, but I also know that I'm just not very aware of the energy consumption today, because a lot of things that makes life convenient, I take it for granted. Vad sa han? Energibanta. Det kanske är ordet man ska ta med sig. Fundera på hur man kan energibanta. Shit, det ska vara energibanta också, inte bara banta i övrigt. Okej. Det här projektet har lärt mig se separationen mellan oss och mellan djurriket på ett sätt som jag kanske inte hade förväntat mig. Och jag tror att det är någonting som jag tycker känns väldigt, väldigt viktigt. Att vi återknyter oss själva som människor till de naturliga systemen som vi helt tydligt är beroende av. Det är så lätt att dela med sig av det här. Det skulle kunna vara en app och det skulle kunna fungera både som undervisningsmaterial eller vad som helst. Forskning generellt skulle behöva mycket mer publicitet och mycket mer andra sätt att visualiseras på. Det handlar om att hänga med i uttrycken för att nå människor och speciellt unga människor. Jag tycker fortfarande det skulle vara fantastiskt roligt att faktiskt bygga Homo Colossus, bygga en 13 meter hög människa som representerar vårt energifotavtryck. Hur stora vi skulle vara om vi åt all energi vi använder i vår vardag. Det skulle vara fantastiskt roligt. Men det i så fall får bli nästa projekt.